är student. Jag beklagar att jag själv eller ingen annan från oss heller kunde vara med på den här kongressen. Vi har samtidigt med kongress för vår International League of Religious Socialists i Stockholm. Och vi måste dessvärre vara värdar för det. Jag är mycket glad över det samarbete som vi har från Socialdemokrat för tro och solidaritet med studentförbundet. Jag har hunnit med att jobba med 3 ordföranden och det har hela tiden varit ett fantastiskt nära och bra samarbete. Studentförbundet är den del av socialdemokratin som vi har lättast att prata med när det gäller att förstå det förändrade samhället och vad vi som parti behöver göra för att modernisera oss för att möta en ny framtid. Jag tror det beror på att vi båda kommer ur det som brukar beskrivas som socialdemokratins frihetstradition. Det som var en minoritet och alltjämt en minoritet i förhållande till nyttotraditionen. Medan nyttotraditionen sa att arbetaren är ofri för att han är fattig. Ge arbetaren bröd. Så sa frihetstraditionen tvärtom. Arbetaren är fattig för att han är ofri. Ge arbetaren kultur, bildning, möjlighet att resa sig ur sin fattigdom. Det här frihetsperspektivet blir allt viktigare. Och det är också det som gör att studentförbundet är så moderna idag. Jag uppskattar väldigt mycket ert förhållningssätt till det förändrade samhället. Viljan att söka nya progressiva lösningar för ett jämlikt samhälle och rättvist värld. Jag uppskattar väldigt mycket det nära samarbete vi har. Jag ser också fram emot att vi nu kommer att bli grannar i nästa vecka när ni flyttar in på samma våningsplan som oss på Sveavägen 68. All lycka i en väldigt viktig kongress. 2 år innan ett väldigt viktigt val. Jag önskar er stark mobilisering för den viktiga uppgiften att också vara med och föra socialdemokratin tillbaka till valsedeln.